Hösten kanske inte är någonting du vill tänka på just nu innan våren har kommit. Men om du ska kunna komma ner till oss, bli en del av vårt team, jobba med politik mitt i Europas kärna, så behöver vi din ansökan senast den 1 april. Adressen kommer ni kunna se här nedanför i rutan. Vad får du då göra som praktikant? Ja, det är en hel del politiskt arbete. Du får hjälpa till att bereda lagförslag. Du får delta på möten, hjälpa till att skriva frågor till kommissionen. Men också en hel del saker som är av administrativ karaktär som alla i teamet får jobba med. Det handlar om att ta emot besöksgrupper, gå igenom besöksfrågningar och så vidare. Vi arbetar hårt. Det är ofta ganska sena kvällar, men vi har också vansinnigt roligt i en av Europas mest intressanta städer. Så vill du bli en del av vårt team så är det såklart meriterande ifall du har kunskap och kännedom om Centerpartiet och gärna att du har kommit en bit på väg med dina studier. Vi skulle väldigt gärna välkomna just dig hit till oss och vi ser fram emot att få din ansökan senast den 1 april.